3506, läs ekvationerna. Så har vi A. 5 multiplicerar med 6 är därmed 2x är lika med 20x. Vi multiplicerar in så får vi 30. Nej, jag gör så här. 5 multiplicerar med 6 och sen den andra är därmed 5 multiplicerar med 2x är lika med 20x. Så har vi 30 är därmed 10x. Är lika med 20x. Vi har 10 som är min. Så vi subtraherar båda led med 10x. Så har vi 30. Den här är 0. Är lika med 10x. Dividar med 10. Dividar med 10. Så har vi 3 är lika med. Den här vill jag 1. Kan man dividera direkt med 5 då? Ska vi se. 5. 6 är där med 2x. I parentes är lika med 20x. Om vi dividerar båda led med 5. 1. Så har vi 6 är där med 2x. Är lika med 4x. Så tar vi båda led med 2x. Så har vi 2x är lika med 6. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så har vi, vad blir det? X, det här blir 1 är lika med 3. X, samma svar som vi fick. Okej, tittar på B. Vad säger B? 4 multiplicerar med x. Så tar vi 3 är lika med 2x. Där är med 8. Om vi multiplicerar in så har vi 4 multiplicerar med x och sen är där med 4 multiplicerar med negativ 3 lika med 2x är där med 8. Så har vi 4x så tar vi med 12 är lika med 2x är där med 8. Det är 2 som är minst så tar vi båda led med 2x. Så den här är 0. Och sen har vi bara den och den. Har vi bara 2x. Så tar jag med 12. Är lika med 8. Addera med 12. Addera med 12. Så har vi 2x. Är lika med 10, 20. Det är 10. Dividera med 2. Dividera med 2. Så har vi x. Är lika med 10. Kan man dividera direkt då? Ska vi väl titta. Så har vi 4. X är med 3. Oj. Det var inte så bra. Ordning. X är med 3 i parentes. Är lika med 2x är med 8. Om vi dividerar båda led med 4. Så den här blir x är med 3 är lika med 2 dividerat med 4. Den ser ut så här. 2x dividerat med 4 är där med 8 dividerat med 4. Betyder det. Så har vi x är med 3 är lika med 0,5. X är där med 2. Om vi subtraherar båda led med 0,5x. Det är lite trångt där. Subtraherar med 0,5x. Så har vi en hel, så tar vi 0,5, så har vi 0,5x. Så tar vi 3, är lika med 2. Addera med 3, addera med 3. Så har vi 0,5x, är lika med 5. Dividerar vi 0,5, 0,5. Så får vi x är lika med. Förlänger vi med 10, därför är det tiondel, så har vi 50. Dividerar med 10. Nej, med 5 menade jag. Förlåt. Inte med 10. Med 5. Så ser ni här också är x är lika med 10. Vi tittar på C. Vad är C? 9. Det är där med
i sätter med 4 är lika med 3i. Den här vill jag inte dividera direkt. Så jag skulle multiplicera. Så har jag 9i. Och sen addera med 9 multiplicera negativ 4. Lika med 3i. Och då 9i addera med 3, nej, inte addera. Det här med 36, 9 gånger 4, negativ 4 är negativ 36, är lika med 3i. Den här som är minst, 3i som är minst, alltså 3i med 3i, båda det. Den här är 0, så har vi 9i, så 3 med 36, är lika med 0. Och där är vi båda led med 36, därför är det den som jag vill inte ha på i vänster led, så har jag 9i, är lika med 36, förlåt. Jag ser bara 9i nu igen. Det är inte det. 9i så tar vi med 3i är 6i. Det där har vi med 6. Det där har vi med 6. Så har vi i är lika med 6. Jo. Det här kanske är lite komplicerat. Men jag ska göra den att det blir. Att vi dividerar båda direkt med 9. Så 9 multiplicerar med i så tar vi 4 i parentes är lika med 3i. Så om vi dividerar båda med 9. Så har vi i så tar med 4 är lika med. Förkortar vi 3 med 3 så har vi 1. Och 9 med 3 är 3. Så. Och där har vi båda med 4. 4. Så den här är 0, så har vi i är lika med en tredjedel i, och därmed 4. Så om vi subtraherar båda led med en tredjedel i, så tar vi en tredjedel i, så den här är 0, så har vi 2 tredjedelar i, är lika med 4. Så om vi multiplicerar båda led med 2, med 3 menar jag. Den här blir 1, så har vi 2 i bara kvar, är lika med 12. Dividerar vi sen med 2, så får vi att i är lika med 6, samma som vi har gjort innan. Men jag tycker att den här är lite mer komplicerad den här gången. Det är lite enklare på den här. Som ni ser nu, det finns ekvationer som det är lättast att multiplicera in. Man behöver inte dividera direkt.